Ja. Och här kommer en liten julhälsning igen. Och för er som är nya så var meningen vi ska spela till tisdags de här låtarna i frågesporten. Men så blev det inte så. Det är svårt att vara på två ställen samtidigt. Första frågan var ju då en musikfråga och vem har skrivit denna? Som går så här. Viss tid på dygnet som går så här och då ska ni liksom känna igen vilken text kommer när man får hoppet far över världen. Från vilket land, eller åtminstone från vilken del av världen, kommer den här sången?